Då så, välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Skellefteå-AIK. Det är Frölunda som vinner med 5-1 och vi ska höra med tränarna här nu vad de säger efter matchen. Börja med dig Stefan och ditt Skellefteå. Om man tittar på 60 minuter så tycker man att vi får en tuff start. Tycker att vi startar första perioden ganska bra. Vi skapar lite tryck, skapar lite målchanser. Sen vänder spelet så blir ett baklängsmål. Så kommer det två till där i första perioden innan vi som riktigt är inne i det. Så att starten är ju långt ifrån det vi önskar och det vi vill ha. Andra perioden tycker jag också är under all kritik. Den är faktiskt inte bra den heller. Ni vinner den med 1-0. Ja, vi vinner den, men spelmässigt har vi liksom vi har inget liksom att bygga det på, utan vi tycker att Frölunda skapar farliga chanser och vi tycker att vi liksom inte kommer upp i den prestation vi vill. Sen i tredje perioden tycker jag ändå vi i början ger det chansen och skapar lite lägen och det liksom är bra, men totalt sett långt ifrån godkänt. Totalt sett är vi långt ifrån det vi vill vara idag och tycker vi förlorar mot ett för dagen klart bättre lag. Är det någonting bra som du kan hitta att ta med? Jag tycker att vi hade ett bra boxplay. Jag tycker att Mantas Armari som kom in gjorde ett jättebra jobb. Han släppte in några mål, men han räddade oss en par gånger också. Han har varit borta jättelänge. Spelade nu om match igår så har inte fått någon optimal förberedelse, men han tycker jag gör det jättebra, så han ingen skugga ska falla över han. Frågor? Hur resonerar ni målvaktsrollen? Det fanns ju en långsiktig plan med hur Manta ska ta sig tillbaka. Vi fick ju Gustav Lind var skadad tidigare i veckan, fick lägga om den långsiktiga planen lite grann, men tanken var att Manta spelar en juniormatch igår och kommer in i det möjligtvis nästa omgång. Östen har gjort det bra, det han har gjort på träning och liksom verkligen förtjänat att få den här möjligheten. Sen så gick det inte vägen, men han får ingen hjälp och vi är otroligt missnöjda med support han får första perioden. Så, att, så resonerar vi. Ska vi gå till dig, Viktor? Yes, vi är väl då lite desto nöjdare med första perioden och utdelningen där. Vi tycker vi skapar mycket målchanser. När det kommer till defensiven släpper vi till lite för enkelt där vi kommer ur systemet lite grann ibland. Men som helhet en väldigt bra första period. Andra perioden så tycker jag att vi kommer ur det lite grann igen. Vi får lite långa byten, det blir lite ryckigt. Vi är inte nöjda med andra perioden heller, så då har vi gemensamt. Och tredje tycker jag vi kommer ut och gör ett bra jobb. Våra PK-gubbar är grymma idag igen. Vi tar lite för mycket utvisningar idag igen, 3 stycken. Men desto färre än sist i alla fall, så det känns skönt. Några mindre. Men PK-gubbarna gör ett fantastiskt jobb där, så det är skönt. Frågor? Jag har sett den en gång och vill se den mer för den uttalanden från det faktiskt. Och jag såg den också som hastigast på Jumbotron och inte hunnit komma ner och kolla, så jag kan inte heller uttala mig. Ja. Ska vi nöja oss så för idag? Tackar vi Stefan och Viktor. Tack.